Lisa. Röd släpper. Får man välja mig? Du har dina riktlinjer. Ja, men jag är så kort, jag når inte fram. Bra käkter! Oj, här har vi en liten kille. Vi på gång där! Dump and chase! Där nu! Det är din kondra, kom igen! Center! Oh. Andra icingen nu, Ekan!